Starten har gått lopp 8. Jag hörde inte startkommandona, det var helt enkelt därför vi kom igång lite sent. Två Bäckdalens Camelia leder och har öppnat upp några längder till ett ACs Bella Trix som tredje tre Sandbackas Gunnar. Från tilläggen längre ner fyra Bäckdalens Grace. Med där också sju Dalsgårds Karamell. I tät två Bäckdalens Camelia. Sex Bäckdalens Grace uppe nu som andra. Kort galopp blir det för sju Dalsgårds Karamell. Ställer sig är snett utvändigt om tre Sandbackas Gunnar. De är trea och fyra. Längre ner fem Sörbyskogs Blixten. I tät två Bäckdalens Camelia närmar sig nu uppe som tvåa. Det gör sex Bäckdalens Grace. Lucka till två Bäckdalens, skulle jag säga tre Sandbackas Gunnar naturligtvis. Fjärde sju Dalsgårds Karamell. 500 meter har vi avverkat, leder gör fortfarande två Bäckdalens Camelia, ansätts nu av sex Bäckdalens Grace. Som trea fortsatt tre Sandbackas Gunnar med lucka till fjärde sju Dalsgårds Karamell. Längre ner fem Sörbyskogs Blixten. Så har sex Bäckdalens Grace övertagit, mindre än 500 till mål nu. Öppnar upp en par längder också till två Bäckdalens Camelia. De här två är helsyskon för övrigt, ettan och tvåan. Trea ligger tre Sandbackas Gunnar, håller också avståndet till de övriga. Det är sju Dalsgårds Karamell och fem Sörbyskogs Blixten som är fyra och femma i loppet. Än så länge två helsyskon, alltså etta och tvåa. Leder gör sex Bäckdalens Grace. Lucka till två Bäckdalens Camelia. Som i sin tur har en ungefär lika stor lucka till tredje tre Sandbackas Gunnar. Ja, det är ungefär samma avstånd för den också då, sen ner till fjärde häst. Upploppet är kvar nu för Bäckdalens Grace och Alva Sallinen. Som ser ut att hålla det här säkra försprånget till två Bäckdalens Camelia Ida Grönlund. Tre Sandbackas Gunnar håller farten fint för Evelina Sandström som tredje. Och händer inget jättekonstigt så kommer det här att bli ordningsföljden i mål så småningom. Kort bit kvar till mål nu för sex Bäckdalens Grace Alva Sallinen. Tvåa, lilla syrran, två Bäckdalens Camelia för Ida Grönlund. Strax, trea i mål, tre Sandbackas Gunnar, Evelina Sandström. Ja, resultat då här i åttonde och sista loppet idag. Segern till sex Bäckdalens Grace Alva Sallinen före två Bäckdalens Camelia Ida Grönlund och trea nummer tre Sandbackas Gunnar Evelina Sandström.
Ja, då ska vi runda av den här tävlingsdagen. Det har ju Alva gjort redan med sex Bäckdalens Grace, som ju vann komfortabelt här i sista loppet. Och jag har väl fått hyfsad ordning, tror jag, på knappar. Kom med Alva. Stort grattis! Tack så himla mycket! De var syskon, ettan och tvåan här. Jag såg det där mitt i loppet. Det var ju lite kul. Ja. Så är det. Du, Umåker, hemmabana för din del. Har du hållit på länge med ponnydram? Ja, jag har börjat 2017. Ja, just det. Så det har blivit några säsonger. Ja. Och så har du några egna också förstås. Ja. Ja, hur är det med dem då? Ja, de är väl inte lika snabba, men de kanske kan bli. Ja. Och för din del då? Har du koll på ungefär hur många lopp du har vunnit? Är det åttonde? Jag har ingen aning. Nej, det kan det väl vara. Det är väl bra i så fall. Ja. Kommer du att satsa vidare sen, tror du, på det här med travet och gå över till stora hästar också? Det tror jag definitivt. Ja, det låter bra det. All tur önskar vi dig framöver. Tack så mycket. Alva Sallinen alltså, som sätter punkt då här. Sandra Brunell är det som äger och tränar både ettan och tvåan i mål här i det sista loppet. Det var jättekul faktiskt, Bäckdalens Grace då, som vinner före Bäckdalens Camelia, en syskondubbel. Det är väl inte jättevanligt. Och trea i mål då här i det sista loppet blev ju Evelina Sandström med tre Sandbackas Gunnar, som har en sån här härlig indianteckning. Läcker att titta på. Och det var ju så att strulet där som jag höll på att greja med ljud och annat, det visade sig att jag hade ju stängt av fel mikrofon. Och sen lyckades jag stänga av startkommandona också när jag ändå höll på. Så att det blev ju en fin final på den här lördagen. Strax tar de vid på Åby faktiskt idag med jättefina V75-tävlingar. Det ska vi hem och titta på. I övrigt så tackar vi för visat intresse och för jättefina prestationer under den här lördagen, som ju ändå blev riktigt bra till slut. Man var ju lite orolig i morse när himlen hade öppnat sig. Här den sista segerfileringen då idag, den anförs av sex Bäckdalen.